savamo sole, noi alla sicuro. Latin, eu endli, o alla grenza la frivit su da su. Will it say miracle? Her out some fairly. Uren, haven't still got some bar of exer meanat mit mutti. Look how much hunger me. Sommer allt förändras, när tiden inte längre finns. Se, jag oss tillsammans, och då är resan slut helt. Kom igen! Stad i